Vi kunne ha hjärstaviner och vara känsliga och hjärtan och bonden till en annan som Jonathan David. Och nu för att hitta synd efter orden som Bibeln brukar i samband med kärleka. Bibeln upprunaligt skriva av två mål. Gamla testamentet skriva av hebraiskon och nya testamentet skriva av grekon. Så vi får vi inte bara 8 år för kärleka, vi får fler år för kärleka och att älska och uppruna mål. Av hebraiskon och gamla testamentet har vi 3 år, hava, raiha och dot. Av grekon det 4 år för kärleka, 3 att höjmon nämnt i Bibeln. De 3 agape, filio och storge. Först för att hitta ett höjmon hebraiska ordene för kärleka i gamla testamentet. Ahava den flöjre för i Bibeln. Ahava den kärleken i öjra binda 2 tjon samman. Och ahava den tredalese kärleken att föräldrar visar sina barn. Ahava kärleken som god hever för människorna. Och instyr återfra höjmon. Ahava nämnt i 15 Mosebok 6. Lei Herren kärlek sin åtikon så han valde tikkun ut. Tui Herren älskar er. Ahava tikkun. Jeremia säger att Guds ahava avgör. Han unga ända, ty han unga början. Ahava en ger och väl. Av tui att han älskar fädertunner utvalde efterkommartorra efter torr, så låter han till själver vid stora kraftsyn ut av Egyptalandet. Som Guds folk så var Usha kallat till att svära Guds ahava efter vi avvisa ahava vi ger. Du ska älska Herren godtunna, ödlen hjärtatunna och alla sjaltunna och alla styrketunna. Och nu ursel, kvärt anna kräver Herren twin out här än att du ska öttast Herren god twin, gänga alla löjransara, älska han och tjäna Herren god twinen av alla hjärtatwinen och alla sjaltwinen. Alla dessa gernar, öttast, gänga, tjäna och halda, du bundnar ät kärlega. Gera vid inte heter, så älskar vi inte god. Vi ser bara att vi gera. Och i gansmette så vurste ursel sin kärlega, sin ahava till god, vi går så tej för vi människan kring tej. Det tog god säger, du måste inte hävna det och inte ha akt näkrande fältstunden. Nej, du ska älska nästa tun som dig självan, i Herren. Ahava visar att kärleken hever rötersunar och att God älskar okon. Vi älskar att han älskar okon först. God hever ahava för okon. Och tui och jag vet ahava för öron. Ahava en vittnesbörd om God. Av tui skulle ett sanna att det lärs mina munner, att det hava kärlek för till annan. Drätt ahava så har vi raiha och dot av hebraiskon. Att raiha omkran märker att älska omkran som är vin. Raiha kan omsättas som viner eller fältesviner. Dot det här romantiska djup och eimenkänslan och en tjonabandet till den hålltliga kärleken mellan en tjon, mellan man och kvinna. Så många människor kommer samman i förhåll till det halda dot. Kjenslivet nog mycket. Men så alls inte. Att raiha och dot så må vi ha ahava och en tjonabande. Hette den kärleken som ger att tjonabande helder till dig inte kiler. Ahava var nämnt i Hasans tjej. Han var som insiglering vid hjärtatut, som insiglering om armen, till stärskor som dig i kärleken, herre troan synes som det inte. Glöver hans som eldglöver, loj herrans. Största vöt inte ment att släcka kärleken. Årstämmar inte ment att skåla borster. Om man så vill det lätta för kärleken allt i en 80 ljusnån, så är han bäst vid vanvirder. Hesen kärleken kan inte stickas och kan inte släckas. Känslor, hur så stärskar det så än då? Så det här vojkar eftermöder ahava. Känslor komma och färra, men ahava ständer fast. Ahava heldur jögn allar tujer och mäknar allar fåringar. Ahava är kärleken från hjärtanon, kärleken från viljanon. Martin Johansson ischir, viljan stärskast av svörre, bøyder och härasta stål. Om min abmoin har gift i 2-3 år. Och här var 20 vojk och här mängan li av deastra, så det är största inske och största långsel bara att vara samman. Och här är ahava. Och det mest fantastiska av ödlen är att jag älskar kun en mojre där. Det är mojre för älskar jag en närkande över. Och det är bara ahava som mäknar att bära och ett förråd och tjonaband långt än bara det här eimo romantiska känslorna. Ahava ber tjonabandet genom allt livet. Genom fjall och dalar, familj och arbetslösa, genom sorg och pryno och glädje, hojsa och liv och deja. Jesus älskar människorna vid ahava och en själv uppoffrande kärleka. Han gick ut till krossen och för att komma till parter som vid att glädjas om, så måtte Jesus gänga vägen ut till krossen. Och ingen kan bygga tjonaband, berba, djupar, eimer känslor. Raiha och dot är inte något mycket sig själv. Vi har törv och ahava, det är tredalesa kärlekan.
Nu får det stått om de griske ordene i Nya testamentet. De griske ordene i Nya testamentet løses det sin de hebraiske ordene i Gamla testamentet. Av griskon så har vi agape, filio, storge og eros som ikke nevnt i Bibelen. Agape mest nytt ordet for kærlighet i Nya testamentet. Det en tredje kærlighet. Det at agape kærlighet ikke bunden at vi som verer elskaver. Agape som en kjelda. Agape renner ut ur Guds natur. Til Gud kærlighet. Han lever i kærlighet. Han filter av kærlighet. Og det som han gjever og gjer i kærlighet. Agape gledes i at gjeva til ånder som en kjelda. Og hesten kærligheten heldur også at elska høyast at han som verer elskaver ørøyner, elskande og øverder. Agape innstyr bare godt for ånder og lever for å tjene øren. Agape en første kærlighet som ahava. Og det underbådlige etter åndsje som gjør som for Gud elsker til møyre eller minne. Gud elsker det i en fullkomne kærlighet, til han givet her alt. Jesus levde et liv for det. Han tankte der og han gav seg et liv opp for det. Agape djever og krever åndsje at vi fyrer. Agape kærlighet Guds til okkara høyest okkara synder. Agape at Jesus tog kom sin synder på seg og djever nåje til kvendt han som sier ja takk. Og agape vil nevnt i flere versjon, og jeg får lese nøkker. Men det sier deg om agape fortjen der til her. Tøy så agape god heimen. Ongen hever større kærlega, større agape enn han og djeveløse for vinersvinner. Det gjør det Jesus for okken. Så tid rådfest og grunnfest og i agape kunne vi ødlom hinnom høylevel være ment av feta, hvor brøyden långden dybden og hadde nere at kjenne agape krysser som styr opp om allan kunnskap, for det kunne være fyllt vid allar fytling Guds. Men iver alt dette glede tykken i agape, til han band fullkomlegans. Siden har vi filio. Filio kjenslig kærlighet med viner. Vi tar filio, til å si at vi gå vi akkar viner. Vi tar take care, vi tar omsorgen for dem. Vi damer der. Vi kunne agape akkar fudgen der, men vi kunne ikke filio akkar fudgen der. Vi kunne ikke være kjenslige bonden at elske akkar fudgen der. Og det heller ikke det som vi da finner på om å gjøre. Gud ber okkon agape akkar fudgen der. At elske de som heter okkon, og vise dem nøye. Filio en sterskere kærlighet mellom viner, men under større presset kan filio slittna. Vi leser med landa at Simon svøg vinsøyn, Jesus, og nok det han. Og i Johannes 21 verer Simon spurt om etter. Jesus setter filio oppe mot agape. Simon son Johannes, agape to me. Og Simon svarer honom, Herre, to vårst at jeg har til kæra, to vårst at jeg filio til. Og på at det sier vi han, Simon son Johannes, agape to me, elskar du me. Han svarer honom, ja herre, du vårst, jeg har til kæra, jeg filio til. Han sier 3 for Simon son Johannes, filio to me. For det var det tungur, den 3 for seg vi han, hev du med kæran. Og han sier vi han, herre, to vårst, to vårst at jeg har til kæra, du vårst at jeg filio til. Og da sier Jesus vi han for Simon. Så Jesus spyr Simon, elskar du med verja. På dette tørspunktet, så er Simon lært hva sanner kærlighet Og vi leser også om filio og i øren versjon, jeg leser nøkker her. Ta sen det siste når Jesus i bålet og sier, Herre, han to filio elskar sjukur. Ta så det der hikk, hvor sier han, filio han. Til vårdet av heimnon hei heimen filio sutt egna. Men vi hadde ikke av heimnon nøy. Jeg har utvalgt tikkun ur heimnon, tog heter heimen tikkun. For de som gift, så tjona felen tar tattaste viner, tar filio. Men at tjonaband og ikke øynene som er bygd av filio. Storge og agape, eller ahava, det nøye for at tjonaband skal halda til deg det kiler. For nekker etterfølger Jesus her singleness, at vi utgifter en underfull gava. Bibelen sier fra mange kvinner og mannen som ikke gifter oss og ikke vingebød, men funnet lukende vinabånd, som med landa Paulus. En god fyrmynd for et godt vinaband og sannan vina eller bror kærlega vinabandet mellom David og Jonathan. Da David var livet å ta seg ved Saul, var hjertet Jonathan så bundet at hjertet Davids at han elskar han som sin egen Saul. Jonathan gjør det sattmål ved David til han elskar han som sin egen Saul. Jonathan las ur kappanen som var og gav David i han, som løs herklæsvinne i endas førsut, boasvinne beltesvitt. Vinabandet torra var så sterkt at hjertet torra var bundet sammen, og tar elskar hver annan som seg sjálvan. Og hette det som vi da sånn kallar hjertaviner. Og kanst du ha en sluga vin som du hjertet bundet fast til, som du elskar, som du sjálvan? Ja! Og slug vinabond en underfull gava fra Gode. Så vi kan oppmuntra hver annan, be for hver når de leser sammen. Så vi kan få ut og tenne Jesus er bedre, og vise øre mennesken agape. Storge vil også nevnt i Bibelen.
og det var nevnt i sammansetton åren. Storge familjekærlage. Grekerne hadde nemlig et særligt år for den familjekærlage som binder familie sammen. Og hesten kærlagen han springer opp ur menneskens egna natur til en naturlig kjensla eller arbeid som mennesker kjenner for tørre familie. Være i fil og storke, brøver kærlagen hjertelig ermer hver vi annan, kappest om å vise på nøren høyer. Og det fjorde året fire kærlaga av griskon Eros, og det en kærlaga som ikke nevnt i Bibelen, og det en holdlig kærlaga mellom mann og kvinne. Så kvært vidar vi om kærlaga. Ta vi lærer seg imsk årene og i Bibelen fire kærlaga, så vera vi bedre for å skilja kærlaga og vise kærlaga. Vi skilja at kærlaga ikke bare kjensler med et vel, og som det det bæra et vel, som da vi skulle elska okkara fudjendar. Og jeg skilja vi at Gud elskar okkur vi en tredalesen kærlaga. Og han ønsker at vi skulle vise øron agape, som vittnesbord om han. Og av tog at agape en sjølvoppofrande kærlaga og et vel, så kunne vi elska okkara fudjendar. Og eisni har vi lært at vi kunne hava en særlig, sterkan, underfulla kærlagan for en vin. Vi kunne hava hjertaviner og være kjenslelige av hjertan og bonden til en annan som Jonathan David. Og god skatt etter, og slik vinabond en sånn sikning. Og hvis du vil vite morgen der, så kan du lese søvnene om David og Jonathan i gamle smette. Og her så har vi en særlig god skapt en kærlig middel tjon. Og etter øyer er en sammenrenning av Ahava, Raiha og Dot. Og ikke Ahava under tjonabandet, så bare spørning om tog til tjonabandet slittner. Og det tog til så områdende at bytja tjonaband av Ahava kærlega, tredalesa kærlega, og ikke bare av kjenslig. Ahava kærlegen fra hjertanen og kærlegen fra viljanen. Hatt var så evne i det, og jeg skal vimela nøkker bøker om hese evne som tjonaband forlovelse og alt det som tilhører. Og det første Loveology, og til også en YouTube-serie, og jeg har et link i under til første part. Så jeg skal vimela Atlan Gods vid tjonabanden, dette en fantastisk bok, den så god. Og det kan bestille vi at kontakta med eller Marie Beck på Facebook. Og så skal jeg vimela kapittel 211 ur Hesenheften, som også er det man spør på Skype. Og så skal vi melde sammen vidt her, kapittel 6 i Hesenheften, og dette et sarepthefte som er ferdig til andakt av sarepta. Og dette hefte fra 2011. Så har vi en bok som jeg har lurt etter av iPaden, som jeg har kjøpt av iBooks, og hun heter Is God Anti-Gay. Jeg vil bare si takk for at du tok til vi. Og om det er videoen, så er du velkommen å like det og dele det ved viner og kjenninger, familie og møvlige tjonafellene. Vi så just at neste for takk for at du tar oss om tjonabandet og så spent. Følger vi, og vi så just bye!